Och här då har vi hängt på den långa Rio-bodyn på Jens spö. Ett LTS X1 13.6. Och jag tyckte att den kastade den jättefint alltså. Kan vi bara höra, vad tycker Jens då? Lite svårt att höra för jag har ju micken på mig här så att nu kommer lite stökiga vindar här också. Oj! Ser fint ut Jens. Ser fint ut. Nu kan man ju faktiskt gå lite här med kameran när jag kan hålla i den själv här så att jag dunkade till då. Ja, trevligt. Trevligt. Och som sagt var han kör med en LTS X1 13.6. Det är oerhört svårt att se hur långt vi är från andra stranden. Men avståndet över det tar vi ju så att det vet vi ju. Ja, det var kul att det kom ner någon mer till då här. Ja, grant Jens. Ser riktigt trevligt ut. Vi ser om man kan ta mig runt lite här. Utan att dyka på skallen. Komma lite bak om Jens här. Ska vi köra lite på vänstersidan också här. Nu börjar laserlinan bli riktigt fin. Nu börjar den bli mjuk och fin. Nu syns det att den är, har varit med ett tag här nu då. En väldigt stökiga vindar. Det blir... Ja. Det verkar som det blåser åt alla håll ibland. Vad tyckte du om den Jens då? Oj vad vinden tog det.